Ja, Petra, drömmer du om att ha ett eget sommarställe? Ja, det tror inte de flesta, det, tänker jag. Fast, fast ja, men hellre ett uh, ställe i fjällen, om jag ska vara ärlig. Och jag tror att det är faktiskt det vi ska prata om idag. Ja, det råkar vara det. Nu kör. drar vi igång. Jag säger då välkommen till Matilda Adelborg, pressansvarig på Boli. –Tack så mycket. och Fredrik Kjell, vd på fastighetsmäklarbyrån –Husman Hagberg. Mm, Välkomna. Ja, säsongen för fritidshus är här. Om vi börjar med dig, Matilda. Hur är trycket på marknaden på... för fritidshus just på Bolli nu? Ja, nej men vi står ju precis inför högsäsongen här efter påsk. Eh, och utbudet är ganska högt och det går ganska snabbt att sälja fritidshus just nu. Mm. Snabbt om du jämför med förra året. Då. Ja, precis. Mm. För Förra våren fanns det ju en rätt stor eh, osäkerhet kring hur fritidsmarknaden då för, eller marknaden för fritidshus skulle påverkas av det här skärpta amorteringskravet som infördes i mars 2018. Men året slutade ändå med en prisuppgång på 2 för fritidshus. Det har ju hållit sig relativt bra. Då. om vänder mig till Fredrik, mm. Vad tror du att det beror på? Jag tror att Det finns flera olika faktorer. Men en är ju att amorteringskravet slog ju hårdare mot villa som har hö högre köpeskilling, även bostadsrätter. Då. Så att där var det fler som inte kunde köpa. –men Däremot så är det fler som har råd att köpa ett fritidshus. Så att trycket är fortsatt stort på fritidshus. Så vi ser inte någon större nedgång som du själv säger, så är ju priserna på väg uppåt. där också. Och sen så tror jag att många är väldigt kräsna när man ska köpa fritidshus. nu. så att Många har investerat i kommunalt vatten och avlopp och gjort stora renoveringar. Om man då ska sälja det så blir ju prislappen högre än man det kanske köpte för. också. Mm. Mm. Så De har förädlat ja, lite. Ja. Precis. Och då blir ju prislappen uppåt också. Mm. 17 av svenskarna äger ett fritidshus idag. Vi har en liten lista här på varför man skaffar sig ett fritidshus. Vad, vad tänker du när du ser det här, Matilda? Ja, men Överst är att man har ärvt huset. Och det är ju väldigt många fritidshus som delas i familjen. Räddat för trubbel, tänker jag. Ja, många gånger är <laughs> det <Ja. laughs> ja. Och Sen är det också att komma nära naturen. Och mm. Det är lite av en grön våg som du och jag. Mm. Ja, men precis. Att, men man kanske bor i stan har inte så stor yta vill både få mer plats, men också liksom komma ut i naturen. i det gröna. Mm, Koppla av, ser vi också där på listan. just Det så det här är topp fem då, varför eh, svenskarna skaffar ett fritidshus. Och jag tycker ändå Det intressanta är, intressant, nummer ett då, är ju att man har ärvt huset. –så De flesta ändå tar ju över ett hus. tar inte ett aktivt beslut att skaffa mm. ett fritidsboende. Eh, men det verkar ju inte vara då för de som verkligen köper och går ut att det är aktiviteter som driver det här. Utan det här verkar vara mer en av kopplingsgrön mm. strategi bakom det här. Mm. Känner du igen det ja, bland dina mäklare? Ja, absolut. Det, det, tror jag nog. Jag tror att det var någon form av antiurbanisering. att Många kanske bor kompakt i, fortfarande i stora städer. Och det här blir ju andhålet. Någonstans. Då, då kanske man inte vill prestera på max och köra Ironman varenda dag utan faktiskt åka ut och ligga lite i hängmattan. Så att jag tror att Det är en grön våg som Matilda var inne på. Mm. att Många unga 80 och 90-talister känner att nej, men det här blir ett andhål. Mm. Och Om man nu är på frit i fritidshuset, då, vad är det då man pysslar med? Det har vi också en graf på här. Vad är för aktiviteter? Att vara ute mer i naturen, pyssla i trädgården träffa vänner, vila och läsa böcker. Jag tänker Att träffa vänner och släkt är intressant. Fritidshus är för många ett sätt att komma i kontakt med sina rötter utan att kanske liksom flytta hem. Mm. utan Man har ett hus kanske där man kommer ifrån. Så Den tror jag är väldigt vanlig. Mm. Det blir ju påtvingat kanske om man har ärvt huset. Att det blir ju en släkthubb. Mm. Det blir det gemensamma påskfirandet i, ute på landet. Där det är lite neutral mark. tror jag. Framför allt. Man bjuder inte hem någon, utan Det kanske är samägt mellan syskonpar. så har man sina familjer och nya respektive. Så att den kanske kommer påtvingat på tredje plats. Jag vet inte. Mm. Antagligen. <laughs> Vad säger dina mäklare då, ute i landet som du har kontakt med? Mm. Är det, känns det som att ambitionen eller viljan orsaken till att man skaffar sig ett fritidsboende är ungefär detsamma, eller varierar över landet? Ja, men det skulle jag vilja säga. Lite beroende på vart någonstans. Vissa skaffar ett, ett fritidsboende men är ett permanentboende, för Det finns ingenting att köpa. Så att där tvingas man kanske ut, när det är pendlingsavstånd till större städer, att köpa något som faktiskt är taxerat då, som ett fritidshus. Och sen så bygger man på med lite isolering, kanske kommunalt vatten och avlopp och så har man faktiskt ett året så att Det särskiljer sig väldigt mycket skulle jag vilja säga, varför man köper just ett fritidsställe. Tar du aktivitetsstyrt, så har vi Åre, som jag pratat om tidigare. Mm. Där köper man kanske också för att det är en bra ekonomisk investering. Du är där kanske tre, fyra veckor. Sen kanske är nåt annat skidföretag som, som väljer att hyra ut det här då, åt dig. så att Det blir faktiskt en bra investering och det driver också priserna på de här ställena. Kan man även göra vissa aktiviteter på sommaren på ett sånt sätt som mountainbiking. Det är jättestort nu med alla de olika extremloppen och det är och Det är inte bara för de här Ironman-personerna, utan det är faktiskt för gemene upp Det här nu. Mm. Och det är downhill och det är, en är massa olika och sådär så att Jag tror att Fler och fler upptäcker framför allt fjällen sommartid. Mm. Helt klart. Så om vi ska prata lite mer om drömmar. Då. Mm. Eh, Matilda, du har med dig en bild här på ett klickmonster på Booli. Kan du Berätta vad det är vi ser. Ja, nej men Det är ett hus på Gotland. Eh, det är väldigt lummigt. Eh, lite så här mellanstandard, kanske man ska kalla det. Gammalt, charmigt, inte, inte på något sätt liksom för eh, Och Det här tror jag många drömmer om. Mm. Ett stort hus på Gotland. Fredrik, håller du med om i det här? representativt för vad dina mäklare hör att folk vill Ja, men Det Det, tror ja. det, det, det finns också en, en dröm som man jagar. också. Det är inte bara att ha någonstans att bo utan faktiskt köpa den här idyllen. Som vi ser på bilden här. Sen så kanske man är lite arbetskada när man sitter och tittar på uppvärmnings, hur det här är uppvärmt, och hur elen och hur vattnet och Så, där. så att Det finns ju andra saker som man måste lägga... Det går inte bara att vara romantiskt när man ska köpa en fastighet. utan Det är väldigt mycket bakom. Så man måste också tänka på, men det ser ju fantastiskt fint ut. Just det. Men man kanske inte behöver så himla mycket värme. Man ska vara där på sommaren. Inte i drömstadiet i alla fall. nej, <laughs> nej. <precis. laughs> exakt, exakt. För just det här man ska gå från dröm till aktiv handling. Om man funderar verkligen på att köpa slå till på det här klickmonstret på Gotland. Mm. Vad är det jag först borde reda ut i min egen närhet eller ekonomi? Alltså det, det som jag tror det är vad man ska ha till, eller fritidshuset till. Då. Mm. Ska jag vara här året runt? Då blir uppvärmningen en ganska stor del och frysa med familjen. För blir det blir inte så romantiskt. längre mm. och Sen så är det tittar titta runt omkring. Vad är det för servitut som det finns på huset? Samfält, alltså vägar, isolering, det är fönster det är liksom riskkonstruktion med och grund, och det är tak och uppvärmning. Så att, listan kan göras ganska lång. Och det finns Många som är ganska naiva när man köper ett fritidshus. Så att Du köper kanske en villa då, som du ska bo runt i. och Där är det ganska nitisk. Du gör radonmätningar och du proborrar konstruktion för att leta efter fukt. –så jag ska köpa ett fritidshus som kostar nästan lika mycket. Och där är det lite romantiskt när du köper. och säger så här, men vi kör Det kan ju inte vara så farligt. –Det är så mysigt på landet. Mm. Exakt, –Exakt, Men det kan ju visa sig vara frödiskt, frödiskt. Så att, mm. ja, Det finns mycket att kolla. Och på ja. samma sätt tänker jag också vad man orkar med. Vill man ha ett renoveringsobjekt eller vill man egentligen bara flytta in i nåt? Som går om man inte har så mycket tid att vara där. Ja, så man vill maxa den tiden och Inte, hålla på och... inte snickra på semestern. Kanske. Nej, nej. Mm. Jag tänkte just Gotland också ligger ju kvar i topp i år, då, 2019 för fjärde året i rad. Eh, när vi tittar på vad svenskarna drömmer om var de helst vill ha sitt eh, sommarställe någonstans enligt -undersökning. Eh, jag tror Vi har en lista här också över de mest populära orterna. Matilda, vad är det vi ser här? Vi ser Gotland på första plats, både förra året och i år. Eh, och eh, Det är mångas dröm, som sagt. Mm. Eh, jag tror också att det är lite av en livsstil att köpa fritidshus på Gotland. Mm. Lite statusmarkör, kanske. Ja, klart. Fredrik, vi ser ingen... Um Ingen Jämtlandsort eller så på Nej. de här listorna. Du har en förklaring. Till det. Nej, men jag, jag tror att... Du vad, vad är ett fritidsboende uppe i Åre? Det är ju bostadsrätter. Eh, och de klassificeras ju inte som fritidshus. Vet, utan det är ju BRF. Och sen är det många andelslägenheter. Precis. som man köper och De klassificeras inte på samma sätt om man tittar på lagfarter. Eh, Därav kan det vara att det är lite missvisande. kan jag tänka med. Men det är klart att Stockholms skärgård är ju... Populärt. för Det är ju så pass stor marknad. Det sträcker sig ganska stort, Stockholms skärgård. För Om man tittar på de här listorna så, så är det ju ändå... Var, varför är Gotland, och skärgård och Öland så populärt? Är det Är ju just eh, havsnära, sjöutsikt, bad som folk vill ja. på. åt? Ja, jag, jag tror att eh, gemene man har blivit mer kräsen. Det finns för olika inriktningar. Gröna vågen, som kan tänka sig torpet... och inte har, lite mer primitivt. att Det är lite kontrast mot vad man har. Men många har väldigt gott om kapital idag också. Man kanske sitter på en fastighet som inte är fullt belånad har ett utrymme och kanske till och med belånar mer. eller har pengar på kontot och Då blir kravställningen lite högre. så att Det faktiskt är nära vatten som är viktigt för mig. Jag kanske ska ha en båt och kunna åka ut och åka med. Så att jag tror att Svenskarna har blivit mer kräsen i sitt sätt att se på fritidshus. Än de var tidigare. Mm. För återförsäljningsmässigt, men jag tänker, om man ska göra en bra affär så är det väl alltid sjönära eller sjöutsikt eller så en, en viktig faktor när det gäller läge? Mm. läge, läge? Absolut. Jag, absolut. Badrocksavstånd brukar man väl säga som mäklare. Man ska gärna <laughs> kunna sätta på sig morgonrocken och sen så gå ner till vattnet. Och det, allt som ligger under det avståndet är ju fler som vill ha. Mm. Mm. Så att Självklart driver det upp en prissättning. Jag tittade på på mest klickade fritidshusen på De mm. Sjöutsikt, havsnära, badrocksavstånd... De fanns liksom med. Badrocksavstånd var kanske inte i toppen, men det fanns ändå. Med. Det var ganska många som hade det. Ja. det gäller även fast det inte är i Torekov. Då. Mm, absolut. Mm. Men om man tänker utländska spekulanter eller investerare. Och kronan är ju svag. Märks det någon skillnad på grund av det? Tror ni? Jag tror kanske att så här, klimat... Eh... Klimatmedvetenheten spelar in ganska bra. att Man kanske köper ett fritidshus i Sverige istället för att mm. flyga till Spanien. Mm. Mm. Det tror jag att många tänker på. Just det. Nu. Jag tänkte Fredrik också Att kronan är svag kanske gör att man känner att man får mindre för pengarna om man skulle köpa någonting i Spanien. eller sådär mm. om Man är svensk och att man då kanske hellre investerar i någonting som känns eh, lite närmare och man mm. behöver inte investera så mycket i flygbiljetter alltså, ja, och, och, och miljöaspekten. Och det finns ihop. absolut de trender att många semester är mer på hemmaplan. Vagabonds släppte i en undersökning att det var inte så många som reste förra året men vi hade en kanonsommar förra året. så att man behövde inte resa mm. Men självklart så har ju den havererade kronan spelar ju in när man ska investera i fastigheter. självklart mm. Men än så länge måste jag ändå säga att man ändå får väldigt mycket för pengarna nere i Spanien. Jag menar Du kan lägga en en och och halv två en halv miljoner och sen tittar vad får jag ner i Spanien mot vad jag får i Stockholms skärgård, om vi ska ha det som måttstock så får du väldigt mycket mer fortfarande ner i Spanien även fast kronan har blivit svag. Men jag tror att Handelsbanken gick ut i dag att man tror att kronan kommer att vara tillbaka om två år. Så att på sikt så, så är det en, en kanske bra investering att köpa i Spanien ändå. Då. Har ni kontor i Spanien? Sitter ja, här. vi har eh, ett par kontor i Spanien. Men, absolut, så, så klipp bort det. Ja. Men, nej, men självklart, då tittar vi på utländska köpare som kommer upp i Sverige så var ju danskarna väldigt heta fram till 2008. för Då var det köpläge för dem. Normen var väl väldigt aktiva längs gränsen om man säger så mm. i Karlstad och Värmland hela den biten där. Och för två, tre år sen. Nu har det börjat dala. Lite, så att det inte är inte samma tryck på utländska köpare. Även fast vi ser att Det registreras många, men det är inte samma tryck. Och det kommer lite nya. Mm. Eh, det är holländare uppe och tittar. på hörde jag idag senast. Vårt kontor i Karlstad som sa att hon hade sålt till en holländare. Och de ja, var ute intressant. efter ett torp. Mm. De ville inte ha något fint. på Det, sättet, utan det var spartanskt. 6,5 av alla fritidshus i Sverige ägs av en utlands, eh, boende person. I Kronobergs län är det hela 40 som mm. ägs av utländska eh, personer. Har du nån förklaring till det? Ja, men det, det, är ju, det har ju varit en trend att köpa. Och sen så blir det så att har en norrman, jag ska generalisera kanske, men har en norrman köpt så kanske det är en norrman som köper igen när den säljer. Mm. Det är en sån trend. att Man pratar då, i Norge. Att, men vi bor här området. Och man kanske och så, går ut i vissa ja. kanaler som når norrmän. Och... Mm. Så att, så att det har varit och är en, en, en bra anstormning mot, mot objekt i Sverige från utlandet men Kan det vara också, tänker jag, en investeringsstrategi? att man, tänker, man kan titta på var liksom, många kapitalstarka norrmän köper i Sverige på västkusten på mm. de någonstans och investerar i någonting där. Och så kanske marknadsförare eller ha en norsk mäklare på det. Sen om man ska sälja det. <laughs> Absolut. Menar, det handlar ju alltid om att man vill ha fler människor på, som är intresserade av din bostad. Det kan väl Matilda och Booli? Tittar man på statistik så finns det fler som är mer och budar. Självklart Då så, så blir ju köpskillningen högre. Statistiskt sett. Så att, är det fler som vill ha det? Ja, då är det en bra investering. En god hytte. Mm. Ja, precis. Ja, det är det. Och vad är det för attribut då som svenskarna vill ha? Vi har ju en lista på det också. –Varmvatten var och avlopp. Basic. <laughs> ja, jag... Elektricitet. <laughs> Petra, kan inte du berätta vad vi ser? här för de som <laughs> lyssnar på det? Ja dig? Man vill ju gärna ha varmvatten och avlopp elektricitet, nära till bad, sjöutsikt närhet till service, affär och vårdcentral med mera. Inget wifi eller så där är med på de här listorna. Det är inte så viktigt. Nej. Vad säger du, Matilda? Jag, jag tror ju att man prioriterar elektricitet så man liksom kan ladda innan man behöver koppla upp sig. faktiskt. Ja. Nej, men vi vill ju ha året runt-standard. Mm. Eh. Det går mer mot, mer, mer, mer mot det. Ja, och det är ju Många som omvandlar fritidshuset till ett permanent boende också. Annars får man sälja till holländarna. Ja, precis. Men precis. Torpet. <laughs> Då ska man marknadsföra sig där istället. Nej, men samma här. Närhet till, till bad. Mm. Mm. ja men Det stämmer. ju, det är ju... Om, man, om man lägger ihop alla de här sakerna så kan man nog hitta en ganska bra bild då av vad drömsommarstället eh, ser ut som. Men jag tänkte också... Eh... Vi vänder mig till dig, Fredrik. Vad, är det något speciellt man bör tänka på om man ska eh, köpa ett fritidshus gentemot villa eller bostadsrätt? Då? Du nämnde tidigare mm. att det finns en del fällor som man ska undvika. Men mm. om du skulle ge ett eller två tips på just det här måste ni kolla? Vad skulle det vara? Jag tror Gör research. Alltså, titta i omgivningen. och framförallt, Hur ska jag nyttja den här fastigheten? i året runt? Men då är ju uppvärmningen väldigt viktig. Är det att du ska åka ut två veckor på sommaren? men då är det inte lika viktigt- är det Mm. Men jag tror titta, och inspektera och liksom lyft på luckan när du där, går ner i och tittar så att det inte står vatten i ett hörn. Liksom, det är ganska simpla saker. egentligen. Borde inte jag kunna fråga, det här, fråga mäklaren bara om det, är det här är okay? ja, okej? Det har ju undersökningsplikt. Om mäklaren känner till det så då självklart så Självklart ska man ju svara på det, ja, det. finns vatten Men det är inte alla som har gjort en undersökning av fastigheten. Inför försäljningen. Mm. Och det är inte alltid mäklaren kryper i krypgrunden. Eh, för att titta det så att, så, köpare gör en research, titta på det. Även fast köpeskillingen kan se låg ut initialt så kan det bli väldigt dyrt och man inte kan nyttja fritidshuset. Mm. Så, om det Just luktar so. mögel eller det är en skumlukt till exempel i huset, då bör man ta det. Ja, oh, några no mm. mm. Exakt. Mm. Nej, men det är traditionella att titta på isolering och titta på fönster och tak och sådana saker. Eh, Besiktar huset helt enkelt. Ta dit en fackman som gör en ordentlig besiktning. Mm. Det är ju en ganska liten peng egentligen mot vad det kan ja, bli om det skulle absolut. dyka upp någonting. Absolut. Om vi vänder på steken, då, du ska mm. sälja, vad, vad bör man ta tag i först? då? Det är det visuella. någonstans. Du vill ju skapa en attraktiv miljö som säljare. Du vill ju få någon annan se det som du har sett den dagen du köpte eller då ärvde fastigheten. Så att Det handlar ju om att paketera och göra det behagligt. Så att Då kanske man vill då... Tänker på att eh, Rensa upp på tomten lite extra och, och kanske spika dit de där listorna som har saknats väldigt länge. Och det, Så att det är många säljare som faktiskt inför försäljningen men, Oj, vad fint det blev ska vi verkligen sälja för att man tar tag i det här sista. Men det handlar om att planera sin försäljning och vara ute i god tid. Ta foton när det är blommor och grönska Även fast man ska sälja nästa år nästa säsong. Då. Så det. Mer aptitliga bilder det lockar. ju självklart. Tänk att det ska till en försäljning när man tar tag i de där listerna. Jag har varit där också ja. när jag sålde lägenheten senast. Oj, vad fint det blev. Vi köpte nya möbler och stylade och höll på. Oj, det var ju riktigt fint här. Vi ja. kanske bor kvar. Ja, precis. Ja. Ja, men det är ju något som man har hört från mäklare också. Att säljarna är aldrig så kära i sin bostad som de är just när de ska sälja. Det. För då har de fixat det här allting som de har liksom och irriterat sig på i alla år. Men jag tänkte också, det var en undersökning här som visade att många unga är positiva till samägandet av fritidshus. Mm. Och Om man tittar på Gotland och så här också så har jag bara liksom noterat att det är fler och fler Timeshares och den typen mm. av eh, hus som man ser där. Är det nåt speciellt man bör tänka på om man går in liksom och köper flera stycken mm. och delar på det? För det låter ju som en ganska smart lösning. Man kan få ett, mm. liksom ett, ett hus för ett par miljoner och så delar man två eller tre familjer på det. och Då blir månadskostnaden inte särskilt stor. Mm. Nej, men det är väl en trend som alla ser i samhället med delningsekonomi. Det finns ju bilpooler och allt möjligt för att dela kostnader, för att komma ner i kostnader. Men jag tror att liksom, man måste ha en bra grundplatta att stå på när man går in i ett samägt boende med någon annan. Och Det är ju den juridiska biten. Att det finns någonting att falla tillbaka på om nåt går snett. Det är jättetråkigt att starta det samägda boendet med att sitta kanske då med en jurist. Men det är väldigt nyttigt ändå om det inte går som man har tänkt sig. Så att Det tror jag är nästan AO. Och, och Det händer väl ganska ofta? att det inte går som man Ja, framförallt så. när man ärver fastigheter. och liknande Man kanske inte aktivt köpt själva. så är Det ju som en grogrund för en konflikt kanske då mellan två syskon som ska sammanföra två boenden. och Den ena vill göra stora renoveringar av taket och gräva om grunden. för att liksom se till och Det är ganska stora investeringar. Men nästan andra bara vill vara där en vecka per år. Mm. och Då blir det ju slitage. Helt mm. klart men Det är en sak att liksom gå ihop med ett par vänner eller någonting och köpa någonting. men Sen så finns det ju den här specifika ägandeformen som har varit väldigt populär utomlands, då, med Timeshare. Mm. Eh, och nu börjar man se det lite även på Gotland. Det mm. är det nå så någonting som är på uppgång här eller inte. för Det har ju varit vissa risker med det. också Jag har Framför allt i USA och så där, att det har det varit lite av en guldgrävarmarknad för Timeshare är ju liksom globalt egentligen, om man ska ta timeshare, det är att du kan byta dina veckor globalt på andra ställen. Så att I Sverige har vi andelslägenheter att man har eller att du har veckoboenden. Och liknande. Det är väldigt vanligt i Åre. I ja, nästan hela fjällvärlden finns det på Gotland. också. Mm. Och där är ju trenden för att du kanske inte nyttjar fastigheten så pass ofta. Du kanske bara vill vara där fyra veckor per år. Och då är det väldigt många som inte vill köpa någonting själv utan bara ha din del. Då. Och det känns som ditt eget istället för att hyra. Och Sen så är det ofta någon annan som tar hand om fastigheten. också. Det är BRF-form eller liknande. så är det någon annan som, som målar och snickrar. Och håller på. Så att, så därav, och att det är en delningsekonomi det gör att det blir något som jag tror kommer växa ännu starkare. Absolut. Mm. Mm. Det är det nåt du tror på? ändå? Det är... Ja, men när det är såna orter där man inte är frekvent i att du kanske har ganska långt att åka. Att du åker upp till år, om du mm. åker från Stockholm till Åre i sju timmar så är du inte där varje helg. Utan du kanske vill ha tre, fyra veckor per år och bo där. Och då blir det, det blir billigare snabbt. än att hyra. Än att hyra mm. ja, precis. Mm. Mm. Ska vi ta och sammanfatta det här med att det är fortfarande är väldigt populärt att ha ett sommarställe eller fritidshus? Utländska investerare eller fritidssugna lockas av den rena miljön. svaga kronan hjälper till. Såklart. Öland och Gotland mm. är poppis. Mm. Det är väl en ganska bra sammanfattning. tror jag. Ja. jag Någonting annat som ni skulle vilja tillägga som intressanta trender eller annat som ni har noterat just i år, 2019? Oj, oh, just i år? nej men Jag har en generell. Eh, okay. Det är ju att eh, liksom, skönare är ju dyrare. Så Är det inte så viktigt för dig som ska köpa så är det ju en idé att leta sig liksom bort från vattnet. Mm. Mm. Eller vad säger du? Ja, men absolut. Läge, läge, läge. väl väldigt uh. klyschigt att säga om man kommer från mäklarbranschen. Men att hitta ett bra läge är ju Ao. Oh, så att Det är väl en trend även i år. Mm. Bra. Så med det vill jag tacka veckans gäster för att ni var med i Kvadrat. Matilda Adelborg, pressansvarig på Bolli och Fredrik Kjell, vd på fastighetsmäklarbyrån Husman Hagberg. Tack, tack så mycket. Tack, tack. Nu dags för veckans viktigaste. I regeringens vårbudget finns en satsning på 100 miljoner kronor på stärkt bredbandsutbyggande i hela landet. Där finns även med ett solcellsstöd på 300 miljoner kronor. Byggbolaget Serneke föreslår att kommande aktieutdelning ställs in. Beslutet motiveras med att det är viktigt för bolaget att behålla en stabil finansiell situation. Och bostadsutvecklaren Tobin Properties drar sig ur ett projekt i Nacka med motiveringen att man vill påbörja resan tillbaka mot lönsam tillväxt. Det hela leder till en resultateffekt på runt 30 miljoner kronor under det första kvartalet.